Vi fick väldigt goda konkreta tips på hur vi ska tänka i termer av storskalig produktion som vi tidigare inte har någon erfarenhet av. Så uppskattas väldigt mycket att prata med experterna. Det finns ingen genväg till erfarenhet. Därför tycker jag det är viktigt för Sverige och för utvecklingen av industrin att det finns kompetens som kan tillvaratas så att vi kan fortsätta utveckla industriell kompetens och verksamhet i Sverige. Och vi kan ju konstatera att ett antal frågor, det är produktens producerbarhet, det är vilka leverantörer man ska vända sig till och kapital naturligtvis i den här fasen. Gör man ingenting nu så är risken att vi kommer att tappa svenska innovationer till utlandet, för det är den enkla vägen och det har vi sett flera exempel på.